Sportbladet 24 mars 2018 klockan 10:15. Vänskapsmötet mot Sverige är inte en match i mängden för Chile. På Friends kommer laget att spela inför tusentals fans, chilenare som bor i Sverige. Spelarna uppskattar mottagandet de fått i Stockholm. De upplever värmen och respekten från sina supportrar, säger förbundskaptenen Reinaldo Rueda. Inför VM 2006 spelade svenska landslaget sitt genrep mot Chile. Matchen slutade 1-1, men minnena från tillställningen på Råsunda präglas främst av den fina inramningen. Mängder av chilenska fans såg sitt lag och bidrog till inramningen. På lördag kväll är det omtag och chans för ännu en varm fotbollskväll när Janne Anderssons landslag VM bygger genom att ta emot Chile. Utsålt och tusentals chilenska fans tar plats på främst norra läktaren på Friends. Redan när det chilenska laget kom tidigare i veckan togs de emot av sina fans i Sverige. Något stjärnan, Manchester United-spelaren Alexis Sanchez, kommenterade tidigare i veckan på en presskonferens: "Jag blev imponerad av alla chilenare som var här och tog emot mig igår när jag kom. Jag var här 2007 med landslaget och blev mycket varmt omhändertagna, och jag förväntar mig att matchen på lördag kommer bli en mycket fin match för er som för oss", sa han. Foto Jonas Ekströmer, TT, TT Nyhetsbyrån. Stjärnan imponerade. Enligt Statistiska centralbyrån fanns det 2016 i Sverige omkring 28 000 personer som hade fötts i Chile. Den chilenska invandringen till Sverige ökade i samband med militärkuppen i Chile 1973. Spelare och ledare i det chilenska landslaget känner väl till bakgrunden. Sedan början har vi varit medvetna om att det finns en oerhört stor grupp av chilenare som bor här. Banden mellan länderna, Chile och Sverige, är starka och man känner kärleken och värmen från supportrarna, vilket är oerhört roligt. Det var länge sedan vårt landslag var här och det har känts så positivt att komma hit, säger förbundskapten Reinaldo Rueda, som påpekar: "Det är väl också så att när man bor långt från det land man kommer från ursprungligen så kan nationalismen bli ännu starkare, och det motiverar verkligen spelarna. Banden är starka." Han vet att laget kommer att få ett starkt stöd på Friends lördag kväll. "De är oerhört tacksamma för att de är här, och samtidigt hoppas de att kunna återgälda med en match som lever upp till deras förväntningar", säger den nya förbundskaptenen. Sportsligt sett vet han att första matchen som förbundskapten, han nyligen över Chile, blir en vass utmaning. "Vi står inför en stor rival här verkligen som spelar en väldigt bra fotboll, en fotboll som utvecklas och har en ny generation. De svenska spelarna spelar också i de viktigaste ligorna i Europa som England, Tyskland och andra stora länder. Det är en stark rival", säger Rueda 24 mars 2018 klockan 10:15.